God morgon och varmt välkomna till det här webbinariet på temat Så bedriver du kompetensutveckling som leder till affärsresultat. Och idag så kommer ni få lyssna till Mattias Borg, vd och medgrundare av lärplattformen Learnifier. Och det är vi som står bakom webbinariet här idag. Och i korthet så är vi en lärplattform som hundratals företag och organisationer jobbar med för att omboda och kompetensutveckla sina medarbetare. Och Mattias, han har jobbat med ledarskaps- och kompetensutveckling hela sin karriär. Och dagligen så pratar han med seniora ledare om de här frågorna. Och idag kommer vi alltså få ta del av hans insikter, lärdomar och tips för hur vi skapar kompetensutveckling som verkligen leder till affärsresultat. Och det här webbinariet kommer vara upp till en timme långt. Och vi vill verkligen uppmuntra er att faktiskt skriva i chatten, kommentera, dela tankar. Om ni sen har specifika frågor till Mattias så försöker vi fånga upp dem här på slutet. Och hinner vi inte det så kommer vi återkomma i efterhand helt enkelt. Men skriv gärna i chatten, dela tankar, kommentera. Ni kanske kan hjälpa varandra och svara på frågor och så vidare. Och vi kommer spela in det här och ni kommer få inspelningen ifall ni vill se vissa delar igen eller dela med någon annan helt enkelt. Men nu säger jag så här, över till dig Mattias i studion på Torsgatan. Tack så mycket Rebecca och god morgon till er allihopa. Härligt att se så många här denna torsdagsmorgon tror jag att det är, va? Det är alltså jag som har fått den stora äran att få guida er genom den här sessionen. Och ge er ett ramverk, det är min ambition idag, som ni kan ta med er hem. Förhoppningsvis kan använda för att bättre prioritera de initiativ som ni sjösätter. Och därigenom skapa större affärsnytta. Så att det här ramverket är vad jag förhoppningsvis kan prata och inspirera omkring idag. Och förhoppningsvis att ni kan ta med det hem efter dagen. Förutom att få göra det här idag, som nämnde tidigare. Jag har till vardags äran att också i min roll som vd för Learnify få leda det här gänget på en mission att göra lärande enkelt, engagerande och effektivt just för att uppnå affärsresultat. Så det här är det vi jobbar för varje dag, både vi internt men såklart också tillsammans med er kunder som några av er är här idag, men några som också inte är här idag. Så att det är just den här missionen med att göra det här som är bakgrunden till det här, att skapa ett lärande som faktiskt bidrar till affären och påverkar den positivt. Och det här är, just den här missionen är en av bakgrunderna till att vi gör det här idag. Men jag bedömer också att det finns, om man tittar på ett större perspektiv i omvärlden, så är det också förändringar där som gör att det här känns också väldigt aktuellt från vårt perspektiv. Och jag tänkte faktiskt få zooma ut innan vi dyker in på just det specifika ramverket och bara sätta lite kort kontext innan vi dyker in i ramverket. Och jag vet inte hur många av er som har hört, men man brukar prata om att vi nu rör oss in i den fjärde industriella revolutionen. Vi hade den första som började på 1700-talet. Jag ska inte djupa det här, men det var mycket ångmaskiner. Textilindustrin kunde effektiviseras och det gjorde att det blev en stor förändring i samhället. På 1800-talet hade vi järnvägar, mera infrastruktur, elektricitet och så vidare. Vilket till slut ledde till innovationer som till exempel det löpande bandet. Ni kommer säkert ihåg Ford och hela den transformationen. Den tredje revolutionen, den har jag skulle jag vilja påstå varit med om till stor del. Och kanske många av er också. Och det är ju den revolutionen som är digitaliseringen. Där vi på, ja men det är ju snart 50-60 år sedan den här vågen rullade igång. Och jag upplever fortfarande att det här är en väldigt kraftig våg i samhället där saker digitaliseras. Jag kan bli helt fascinerad och tänka att det är bara 15 år sedan iPhonen kom. Det är inte så länge sedan, men det är som en helt annan värld efter den här typen av teknik har kommit till oss. Och det är då den stora tredje vågen av industriell relation. Det vi rör oss in i nu är då den fjärde vågen. Och det här kännetecknas mycket av automation. Vi ser en bild på en robot här på den här sliden. Men det finns också många andra saker. Bioengineering till exempel, där vi kan kunna framställa protein på konstgjord värld. Genteknik där vi nu både kan förstå och modifiera vårt DNA. Och sen såklart har nog ingen undgått att höra om AI i alla former. Men man kan ju då ställa sig frågan, vad har den här fjärde vågen av industrialisering att göra
med kompetensutveckling? Ja, om man bara tittar tillbaks på den senaste vågen här så, och tittar på hur kompetensbehovet har förändrats de sista 50 åren, det vill säga under den tredje industrirevolutionen, så kan vi titta på hur, till att börja med, hur utvecklingen har sett ut för rutinarbete. Jag tror inte det här kanske kommer som en jättestor överraskning, men det är så, behovet av rutinarbete har ju ersatts väldigt mycket av digitalisering, automatisering på väldigt många sätt. Jag tror att ni, om jag säger att vi ska titta på icke-rutinarbete, hur tror ni grafen ser ut då? Ja, kanske inte helt chockerande, utan den går ju det åt andra hållet. Och man kan då se att det här är ju någonting som har pågått senaste 50 åren i och verkar inte vika av, utan det vi kan se däremot att under perioder, ni ska se så att ni kan se det här, ni ser lite vita staplar i den här bilden. De beskriver lågkonjunkturer under de här perioderna. Och om ni tittar lite noggrannare så kan ni faktiskt se också att rutinarbetet dyker kraftigt under de här lågkonjunkturerna. Och sen tenderar det att vara så när det blir högkonjunktur, då anställer man personer. Så under lågkonjunktur försöker man automatisera så mycket börjat och gör stora konverteringar vad det gäller just kompetensutvecklingen. Så det är därför det också är lite extra intressant, upplever jag just nu, där vi befinner oss. Både på väg in i en ny revolution, men också kan man nog tyvärr mer eller mindre konstatera att vi är i eller är på väg in i ytterligare en typ av recession eller lågkonjunktur. Och bara som att vara krass och förvänta sig att det här kommer ju såklart att förändra snabbare kompetensbehoven den närmaste tiden. Så att jag tror att ni också senaste tiden, hur många av er har hört talas om ChatGPT? Världens svåraste ord att säga, de tre bokstäverna, oklart om det är PT. Det här är ju då en chatbot. Jag tror att väldigt många kanske har läst om den, många av er kanske har testat den på olika sätt. För man kan ju ställa sig frågan, har det här någon verklig påverkan? Och jag upplever från mitt personliga perspektiv att om det ska vara robotar som går runt och ersätter mitt jobb, det känner jag mig kanske att det är en bit i framtiden. Men när jag har testat den här verktygen ganska intensivt efter de senaste månaderna, så är det bara att konstatera, det här kommer inte bara påverka andra bolag, det kommer även påverka vårt bolag och väldigt sannolikt ert bolag i väldigt hög grad. Och då gäller det att förbereda sig och fundera kring, hur kan vi som jobbar med kompetensutveckling adressera den här situationen? För att det kommer, det kan vi nog bara konstatera. När vi då pratar med kunder så ska man väl samtidigt säga, framförallt när vi inleder diskussionen, så sitter många i en vardag där man känner att man hinner knappt med att hantera lagstadgad utbildning. Vi har inte tillräckligt med resurser. Vi vill inte ha ett system till, vi vet inte hur vi ska digitalisera och så vidare och så vidare. Det här är ju utmaningar som är på riktigt. Och samtidigt om då som vi har ett stort skifte på gång i samhället, så har vi en verklighet som ser ut så här. Och därför, det är också en bakgrund till varför jag och vi tror att det här ramverket är viktigt. För när det blir utmanande, då är det viktigt att prioritera. Och förhoppningsvis kan det här vara ett ramverk som vi pratar om idag, som kan hjälpa er i den här prioriteringen. Eller i alla fall skapa ett gemensamt språk för att prata om de här prioriteringarna. För det tror jag är minst lika viktigt att kunna som, sätta etiketter på vad är det vi gör för någonting. Vad är det vi prioriterar för någonting. Så att i den här stunden, med risk för att låta lite pretentiös och jag vet inte vilket annat ord, jag känner verkligen genuint så här. Det blir inte mer spännande än så här. Och jag tror att vi har en otrolig möjlighet att faktiskt göra stora saker här. Och jag har medvetet valt ordet humankapitalet, för att vi pratar om människor, riktigt kött och blod. Men vi pratar också om någonting som kan utvecklas och förädlas och växa. Och jag tror att just komma in i det här mindsetet av att människor kan växa, vi kan få kompetens att växa. Hur kan vi göra det här på ett transformativt sätt? Det är väldigt spännande. Och jag tror att just de här nya situationerna som uppstår skapar stora möjligheter om vi är på tå och är villiga att agera i det här läget. Så att, spännande tid där vi förhoppningsvis kan göra spännande saker. Med det sagt så tänkte jag börja dyka in i det här ramverket som också får fungera lite som kanske en agenda av dagens session. Och
Det som vi ska börja titta på är då ett ramverk som innehåller 4 olika fokusområden skulle man kunna säga. Och jag ska börja med att skriva det här ramverket initialt och sen kommer vi gå lite djupare in på respektive del och framförallt fokusera på en av de här 4 delarna. I det här ramverket så har vi då först och främst en axel som beskriver hur, till hur stor grad skulle jag säga, för det här är såklart ett spektrum som det ofta är våra initiativ som vi driver HR-fokuserade respektive affärsfokuserade. Det vill säga hur mycket tar de avstampet i uppdraget som HR eller learning and development eller utbildningsavdelning, eller hur mycket tar de avstamp i en affärsutmaning. Det är den ena axeln. Den andra axeln fokuserar kring frågan om huruvida våra initiativ är väldigt operativa eller om de är strategiska av naturen. Det vill säga, jobbar vi med saker och tillfredsställer behov nu, eller jobbar vi med initiativ som faktiskt ska få en effekt om 12-24 månader, eller hur långt perspektiv man nu har. Om vi då börjar mappa in lite delar till i den här ramverket, så kan vi säga att längst ner till vänster så har vi då det som HR fokuserat operativt. Här kan man säga att det här handlar då väldigt mycket om att genomföra utbildning på beställning. Och det kan ses från utsidan som en kostnadspost. Nästa del är den vi kallar för optimera prestation. Här är man fortfarande väldigt operativ, men man är mycket mer affärsfokuserad. Och här jobbar man mycket mer som en typ av prestationsoptimerare. Det vill säga man tar kraften ur vilket affärsresultat vill vi nå, men vi jobbar också med personen här och nu. Sen har vi då den som är i den övre vänstra delen, där det handlar om att möjliggöra lärande. Och här har vi satt epitetet möjliggöra, eller man kan beskriva som så. Där det är då också kommer från ett HR-perspektiv mera, men med ett mera strategiskt anslag. Det vill säga, det är inte så mycket kanske att genomföra en kurs som att hjälpa organisationen att se hur kan vi lära oss själva, hur kan vi utveckla oss själva på olika sätt. Så det är ett annat perspektiv och mera strategiskt av naturen, där resultatet kommer inte idag utan det kommer senare. Och sen finns det då en fjärde box i det här ramverket också, som vi då, där vi pratar om att skapa det långsiktiga affärsvärdet. Och där man utifrån mer ser som en värdeskapare för verksamheten och för affären. Och följaktligen är det här då affärsfokuserat och strategiskt till naturen. Det vi ska göra nu är att vi ska ta och dyka in i de här olika delarna. Så att vi ska ta och titta på de här 4 delarna. Det finns dock några, ska man säga, man kan sätta vissa beskrivningar av de här olika delarna i ramverket också. Och om vi tittar på den nedre delen, den operativa delen. Här handlar det väldigt mycket om att skifta från ett lärande mindset till ett prestationsmindset. Det vill säga att det vi sätter i fokus är inte själva lärandet utan prestationsförändringen. Om vi tittar på den övre delen, så där ska jag klicka fram, så handlar det om att, och det här tror jag vi alla tror i alla fall, någon som inte känner igen sig där får gärna räcka upp handen, utmaningen med att skapa utrymme och resurser för att fokusera på strategiska initiativ. Det här upplever jag många kämpar med, och det är inte bara inom kompetensutveckling utan rent generellt, hur skapar vi det här utrymmet? Och det är ju såklart, prioritering är ju en stor del i det. Ett litet tillägg på det här som jag tycker i alla fall personligen är hjälpsamt för att tänka kring det här är också att fundera kring på de här 2 nedre områdena som när man jobbar i maskinen. Och vad jag menar med det är att om vi ser vår verksamhet och organisation som en maskin, så kan man säga att när vi gör de här grejerna, då är vi nere och jobbar. Vi effektiviserar det vi gör. Vi gör det vi gör bättre. Så att vi kan prestera mer, vi kanske kan må bättre, men vi fokuserar väldigt mycket på nu det som vi gör och göra det effektivare. Sen finns då den andra delen, den mer strategiska. Där jag brukar prata om att där tar man mindset att man jobbar på maskinen. Det vill säga vi kanske byter ut en del av maskinen. Vi kanske roddar om lite grann och vi kanske tittar på att vi behöver helt nya kompetenser.
snarare än att säkerställa att kompetensen används effektivare. Så att det är då ett sätt att se det här som att jobba i maskinen och jobba på maskinen. Som i alla fall jag tycker är hjälpsamt när man tänker i de här banorna. Att man behöver göra både och. Och just det här med både och skulle jag vilja trycka på här. För att det är lätt att titta på en sån här modell. Framförallt när man ser ett ord som kostnadspost. Och känner att det finns väldigt mycket värdering i vart man ska vara i den här modellen. Och därför skulle jag vilja ta det av bordet på en gång. Att från vårt perspektiv så är det inte att man bara ska vara en värdeskapare. Utan alla de här delarna krävs. Om ni till exempel jobbar i en organisation som har lagkrav och lagstadgad utbildning. Ni kan inte bara släppa det. Då antar jag att ni inte kommer ha kvar ett jobb. Utan det är en central del och det är en pusselbit. Frågan är hur gör vi det mer effektivt? Och hur gör vi det och skapar utrymme för de andra initiativen? Så att det jag upplever när vi pratar med företag och organisationer det är att man snarare behöver röra sig och skapa mera utrymme. Ungefär som pilarna indikerar så behöver man röra sig i en riktning här. För det är inte en av de här som är rätt. Utan vårt perspektiv är att man behöver prioritera delar av alla de här fyra. Och det är det vi vill ge er ett ramverk till att göra bättre och i högre grad. Helt enkelt. Så att jag skulle vilja bara att ni tar, förhoppningsvis har ni fått en liten första inblick i det här ramverket. Om ni bara gör en liten självreflektion. Hur fördelar ni era insatser och resurser idag i de här fyra boxarna? Var lägger ni majoriteten av er tid och av era budgetar? Så vi tar bara en kort stund för en självreflektion. Det var ingen som delade per automatik i chatten. Vart man befinner sig. Vi får väl se om det kommer kanske. Jag hoppas i alla fall att det är tydligt nog så här långt. Ursäkta mig. Så att ni kan reflektera och i alla fall börja till viss del placera in er i de här olika delarna. Det vi ska göra nu det är som jag nämnde att vi ska dyka in i de här olika fyra boxarna för att djupa lite mera i dem. Och vi kommer framförallt att titta lite kortfattat på de som är markerat i vitt där. Och sen kommer vi gå lite djupare på den fjärde, det vill säga skapa långsiktigt affärsvärde. Så att som jag sa tidigare får jag agera lite som agenda också för dagens session. Där vi går igenom de här olika. Så om vi börjar med den nere till vänster. Så är det här då den där det handlar om att jämföra utbildning på beställning. Jag har tidigare varit inne på det här, det är krav som kommer från organisationen, det kan vara allt ifrån som jag nämnde tidigare, lagstadgad utbildning till att vi behöver få Excel-utbildning till att vi behöver X, Y, Z, vad det nu är i er verksamhet. Men där, det blir en tydlig kravställning, ni blir en mottagare av den här beställningen och en utförare. Och det här ses som en kostnadspost på organisationen. Och om vi tittar på det här så är det här där vi har en potential för att utveckla HR-fokuserade och operativa initiativ. Det är nere till vänster här alltså. Och som sagt, jag kommer inte gå så djupt på de här. Men det vi ser hos de företag vi jobbar med som är centralt för att utveckla det här. Och att också kunna effektivisera för att kunna göra andra initiativ. Det är ett. Digitalisering och digitalisering av lärande på olika sätt och utbildning ska det sägas. Och det här är ju inte en ny våg, den har pågått i 20 år plus säkert med e-learning i olika former. Det började på CD-ROM någon gång i tiden och så har det gått igenom ett par olika transformationer. Man kan väl i alla fall säga så här nu att vi är framme i digitaliseringen vad det gäller lärande idag, att alla kan till en låg kostnad producera digitalt effektivt lärande. Och det är inte idag tekniken som sätter stopp här. Sen har jag full respekt för att i organisationer finns mycket annat man behöver göra och så vidare. Men digitaliseringen bedömer jag som helt vital. Och det betyder inte att allting ska digitaliseras. Vi tror till exempel väldigt mycket fortfarande att det finns stora värden att ibland göra fysiska saker. Men då ska man se till att göra rätt saker bland de fysiska träffarna. Det vill säga fokusera mindre på att någon står och föreläser och mer på att skapa
dialog, erfarenhetsutbyten och så vidare. Men digitalisering är en väldigt central del. Den andra delen som vi ser är väldigt viktig, det är automatisering. Och det vi ser är att utbildning, om jag använder det ordet, som det här handlar om till väldigt hög grad, kräver väldigt mycket administration och det tar väldigt mycket tid. Och just det här arbetet som kan vara rätt person ska få rätt access till rätt introduktionskurs och så vidare och så vidare. Allt det här arbetet är väldigt tidsödande. Samma sak här, det här går att automatisera till väldigt hög grad idag med olika verktyg och på lite olika sätt. Men vi ser väldigt mycket hos de vi jobbar med att det här är någonting man kan frigöra tid med, båda de här sakerna. Så det är egentligen bara ett medskick att här är ett bra ställe att börja om man inte redan har gjort det. Att se till att man digitaliserar i hög grad man kan och automatiserar. Vill man ha lite mer djup i det här så genomför vi ett par, typ en gång i månaden ska jag säga, det vi kallar för Learnify Stories. Om ni inte redan har varit inne och tittat här, vi kan länka till det här utskicket sen. Så finns det på vår YouTube-kanal där många av våra fantastiska kunder berättar just hur de gör mycket av det här. Lite annat också, men det är ganska mycket fokus ändå kring digitalisering och automatisering. Så att det kan vara lite en resurs att gå in och titta på. Kanske hitta ett företag som liknar ert om det kan vara inspirerande. Om ni kommer från ett av de här bolagen som ni har varit med så säger jag bara tack. Otroligt kul att ni delar den här erfarenheterna med andra. Så det är då den nedre vänstra där vi är HR-fokuserade och jobbar med operativa initiativ. Om vi sen går vidare så är då den nästa boxen den där vi fokuserar på optimera prestation. Och här tar vi då snarare ett affärsfokuserat perspektiv men fortfarande ett operativt initiativ. Och när vi tittar på de insatser som görs här så upplever vi att väldigt mycket av diskussionen och fokuset handlar om dels det här. Hur säkerställer vi att det inte bara blir lärande för lärandets skull utan att det faktiskt är ett lärande som åtminstone omsätts i en beteendeförändring. Och man brukar ju benämna det här som lärtransfer, det vill säga att man lyckas konvertera det här. Och här finns det dels metodiker, till exempel så en central del i det här är ju att man genomför lärande över tid, vilket är ju någonting man kan uppnå med digitalisering. Det vill säga att det inte är en halvdag utan att man kan sprida ut lärandet över en period. Det forskning visar tydligt på att det är någonting som ökar lärtransfer. En annan del som ni säkert redan vet om, det är ju vikten av att personens chef är involverad på ett eller annat sätt i den här processen. Och vet att det pågår och stöttar de här initiativen som försiggår. Två, det finns flera exempel och på just hur man jobbar med det här med lärtransfer. Men ska som inte sagt djupa så mycket mer i det idag. Den andra delen som är tätt kopplad till det här. Det handlar om effektmätning och just att komma ifrån. Om man tänker sig återigen den klassiska kursutvärderingen har sin roll. Där man mäter en typ av reaktion. Man brukar kalla dem för smile sheets. Där man säger var det bra eller dåligt. Vad gillade du det här? Hur var instruktören och så vidare. Då mäter man ju en reaktion. Och den här kopplar ju till Kirkpatricks fyra nivåer av inlärande, nästa nivå är lärande, nästa är beteende och den sista är resultat. Och där man då kan mäta i ökande grad. Har personen lärt sig, gillade de det? Enkelt att mäta, enkelt att digitalisera. Lärandet också förhållandevis enkelt att digitalisera genom till exempel kunskapstester. Men viktigt att man gör det. Har personen faktiskt lärt sig någonting? Beteende. Lite svårare att mäta upplever jag och vi har många som vi jobbar med som gör det. Men det kräver oftast lite mera insatser och kräver oftast också att man kopplar in det här mot det vardagliga arbetet i en högre grad. Och sen att mäta faktiskt affärsresultat är någonting som många kämpar med upplever jag.
Och där det kan vara svårt att nå fram. Jag ska komma tillbaka till det lite senare, för jag tror att det finns en anledning till just det att det blir så svårt att mäta beteende och resultat. Och det har lite att göra med hur man börjar att designa de här lärinitiativen. Men låt mig komma tillbaka till det sen. Så det här är då potentialer för att jobba med för att just utveckla affärsfokuserande och de operativa initiativen. Här kan man tänka sig att det ofta det jag ser bra exempel på det här idag, det är när man jobbar med kundtjänstutbildning, säljutbildning. Anledningen till det är därför att det är så lätt att mäta mot tydliga mål. Fick vi mer kundnöjdhet, ökade försäljningen, så att det är lättare att röra sig det här, och då blir det också lättare att prioritera initiativ och budget, för man ser att om vi lägger 1 krona i utbildning så ger det 2 kronor tillbaka till försäljning. Vem tar inte den ekvationen så att säga? Men det här går ju såklart att jobba med även inom andra områden som ledarskap och andra beteendeformer och all typ av lärarutbildning. Det här är då det området. Jag skickar med lite tips där, kommer också komma med efter. Vi har tidigare under året pratat med många, kanske några av er, just kring de här frågorna. Hur bygger man ett lärande som ger engagemang och ger resultat, och sammanställt det här. Så det skickar jag även ut efterhand som en liten fördjupning på det här området. Yes! Låt oss röra oss vidare upp till den övre vänstra kanten där vi då pratar om att möjliggöra lärande. Här har vi då klivit upp på den strategiska nivån, men vi är fortfarande HR-fokuserade. Och vilka initiativ är det då vi ser vanligtvis här och vilken roll spelar de? Ja, men det finns lite olika sätt att uttrycka det här. Jag har här valt begreppet Netflix-lärande. Det här är någonting ser som många tycker känns spännande och kul. Vi ser också väldigt goda exempel hos våra kunder där man bygger upp till exempel kataloger av, det kan vara kurser och annat innehåll, som då medarbetare kan själv gå in och ta del av. Det vill säga där man förflyttar ansvaret till viss del från centralt HR-utbildning ut till medarbetaren. Återigen, här finns det ju väldigt bra stöd för att göra det här idag. Och det handlar egentligen inte om bara att förflytta själva deltagandet, utan det också går att förflytta ansvaret för innehållet ut i organisationen här. Det som är värt att säga dock, och till viss del kanske är självförklarande, men jag tycker ändå en jätteviktig poäng, det är att det här typen av initiativ är inte verkningslösa, men blir betydligt mer kraftfulla skulle jag säga, om man parar ihop det med att också jobba med hur man bygger lärförmåga och lärkultur. För annars riskerar det här att bli en död plats, en död digital plats. Så det här är viktigt att också få in i kulturen. Och här ser vi goda exempel när man just gör det här samtidigt, börjar jobba med det här. Det här tar lite tid, för här ska vi förändra beteende som organisation, hur man jobbar. Det konkret, återigen, jag ska ge lite exempel här, men konkret kan det vara till exempel om man följer upp en gång i veckan på vad vi lärt oss förra veckan och sådana ganska enkla men ändå viktiga saker för att få det här att fungera. Så att det här är då ett exempel på initiativ man kan göra just inom det här området. Jag tänkte få göra samma sak här. Vi ska inte djupa i det här idag. Vi har även här pratat med många av er just kring det här området och fått väldigt bra sådana handfasta enkla exempel där man kan börja implementera redan idag. Vi skickar ut det här och så kan ni ta del av det här och se om det skapar värde för er på något sätt. Men det här är då lite mer detaljerade ingångar i hur ni kan jobba med just det här området. Då är vi då framme vid den fjärde boxen i det här ramverket, eller den fjärde delen där man kan prioritera initiativ och jobba med initiativ. Och ni börjar ju kunna det här nu. Det här är då den delen där vi pratar om strategiska och affärsfokuserade initiativ. Och det jag tänkte att vi skulle göra nu, det är att vi ska titta på ett litet enkelt exempel för hur man kan jobba med det här. Och förhoppningsvis hinna bryta ner det så att det ger åtminstone inspiration idag till att börja tänka de här riktningarna. Vissa av er kanske redan jobbar så här fullt ut. Gör ni det, dela gärna erfarenheter med personerna i chatten här.
Men jag vill åtminstone er som inte har varit i de här tankebanorna till att ni får min inspiration och ett första litet steg in i den här världen, hur ni kan jobba med den här typen av affärsfokuserade och strategiska initiativ. Och vi ska göra det i tre olika steg. Och det är då att först och främst ska vi börja med att börja med resultatet. Konstig mening, men precis så blir det. Vi ska alltså börja med det steget. Det är det viktigaste när vi jobbar med de här initiativen, att vi börjar med resultatet. Jag ska komma tillbaka till vad det innebär. Vi ska sen titta på hur vi kan bryta ner det här till färdigheter, för det är också en viktig, ett viktigt steg och en viktig kompetens för att faktiskt kunna jobba med den här typen av initiativ. Och sen så ska vi titta på det tredje steget, där det handlar om att skapa ägarskap i organisationen. Tillbaks till, och det här kommer jag säkert säga flera gånger, det här handlar om att skapa förutsättningar för att kunna jobba effektivare, och då handlar det om att involvera flera människor i organisationen. Och hur skapar vi då ett ägarskap, inte bara inom en HR, L&D, utbildningsorganisation, utan bredare organisationen kring de här initiativen. Det är den tredje punkten. Vi ska börja med att titta på det här med börja med resultatet. Och jag tänkte ta ett litet exempel som förhoppningsvis hjälper till att illustrera lite hur vi ser att det är viktigt att man lite vänder på tankarna när man jobbar med de här frågorna. Och vi ska då titta på ett exempel där vi nu börjar att titta på en lösning och sen kopplar det mot ett affärsresultat. I det här fallet så har vi då en förfrågan från organisationen där de säger att vi behöver en kurs i data analytics. Det här med data och mätbarhet är ju något som händelsevis verkar bli mer och mer populärt i organisationer, och då måste ju kompetensen öka. Och då kanske den här förfrågan kommer att det här måste vi bli bättre på. Ja, men absolut, säger vi. Det låter inte helt orimligt. Sen kommer då frågan om man har genomfört den här. Vi investerade ju här nu då 500 000 eller 100 000 eller vad nu siffran är i det här med data analytics. Vad var det för någon ROI på det här egentligen? Lätt att börja kallsvettas lite för att det är så, just det. Jag vet inte, det har blivit bättre. Hur som helst i alla fall, det är lätt här att landa i någon typ av ekvation. Det är lite oklart. Men man kanske åtminstone kan säga att ja, men vi kan faktiskt visa på 90% transfer of learning. Det är inte dåligt. Man har faktiskt inte bara lärt sig, man har faktiskt också konverterat det här till något typ av beteende. Ja, men då har man ju faktiskt kunnat visa något typ av resultat. Det som, om man vänder på det här och tittar på det från ett litet annat perspektiv, så kan man istället göra att man går den här vägen. Och då kan man istället börja med affärsresultatet. Och återigen samma exempel. Samma organisation inser att de ska lansera en datadriven produkt som kommer att generera i det här fallet 120 miljoner kronor per år i intäkter. Kan vara 12 eller 1,2. Ni förstår ekvationen. Då har man ju börjat med att vi ska åstadkomma någonting strategiskt i det här bolaget. Vi ska bli mer datadrivna. Vi tror att det här är viktigt för oss. Vi ska dessutom lansera en intäktsdrivande produkt här. Okej, om vi tar ett steg tillbaks därifrån då, så skulle man kunna tänka sig att givet att vi då kan lansera den här tidigare genom att vi har höjt kompetensen, så kan vi tjäna intäkter, öka intäkter med 10 miljoner i månaden. Enkelt, 120 genom 12 är 10. Som sagt, det är ett enkelt exempel. Och då kan man sen därifrån gå tillbaks till: vi behöver designa en lärresa för att bygga färdigheter inom data analytics och affärsmodeller. För det är det vi tror kommer åstadkomma det här affärsresultatet. Och just den här mindsetet med att börja med resultatet kan te sig självklart. Men uppfattningen jag får när jag pratar med många, det är, och mig själv inkluderat, jag har själv ofta börjat i vad vill jag lära just idag snarare än vad ska det åstadkomma för något affärsresultat. Det är väldigt lätt att hamna där. Och jag tror som sagt, det här är inte svart eller vitt. Men jag upplever att frågan om vilket värde som ska skapas ofta ställs alldeles för sent i den här processen. Jag skulle här bara vilja passa på, för nu pratar vi om den här överhögra boxen. Vi säger att vi ska börja med resultatet. Då måste vi börja med någonting som är strategiskt viktigt för organisationen. Om jag bara får be er att ta 20 sekunder här
Finns det något sånt här initiativ nu? Det är inte alltid superklart, men ni kanske kan fabricera det lite om det inte är superklart. Något sånt initiativ där ni känner att här skulle kompetens verkligen kunna förflytta vår position kommande 12 till 24 månader ungefär. Gör en liten reflektion. Förhoppningsvis har ni någonting nu ni kan tänka lite vidare på. Vi ska nämligen röra oss vidare och titta på nästa steg i det här. Och det handlar om att bryta ner det här till färdigheter. För att vi, till syvende och sist så är det ju ändå någon som ska förändra ett beteende på grund av att de har fått någon typ av färdighet. Som sen någonstans i framtiden ska påverka oss i att få ett affärsresultat. Om vi då tittar på det här så kan man då titta på just det här med att bryta ner färdigheter. Och då ska jag bara vilja som, sätta en liten kontext här. När vi tänker kring det här med kompetenser så kan man alltid ta en utgångspunkt i att vi har personer som har någon form av anställning. Till exempel, jag är händelsevis anställd i rollen som vd på företaget Learnify. Och det är precis det som står i vårt lönesystem. Bra. Tittar man på verkligheten så spelar jag dock väldigt många roller. Och givet att vi dessutom är ett litet mindre företag med 40 anställda och en av grundarna så har jag haft väldigt många roller under den här resan. Men i de allra flesta företag, man kanske är med i ett projekt och spelar en roll och så har man en linjeroll till exempel. Så man spelar ju väldigt många olika roller. Ingen överraskning för någon av er tror jag. Bryter man det här ett steg till så kan man titta på att i vardagen så agerar jag med ett antal kompetenser. Det vill säga agera med någon typ av förmåga, någonting jag kan åstadkomma. Det är ju faktiskt det mina kollegor ser att ja, Mattias kan faktiskt få ihop den där Excel-snurran. Han har nog kompetens inom det där och han kan till och med kommunicera och förklara det. Så han verkar ha någon typ av pedagogisk förmåga också här. För bryter man det här ett steg till och det är egentligen hit jag vill komma så kommer man ner på specifika färdigheter. Och nu använder jag orden färdighet, kompetens. Jag vet att det här kan betyda väldigt olika saker. Jag hoppas att vi kan se förbi just ordet jag använder. Utan mer att titta på konceptet här. Därför att det här, man kan benämna det på väldigt många olika sätt. Men om vi då tittar på de här färdigheterna. Så kan man ju också bryta ner dem till det vi på svenska. Nu står det faktiskt på engelska jag brukar kalla. Ett tveksam. Hard skills och soft skills brukar man säga på engelska. Mjuka och hårda kompetenser, säger man det. Ja, det är skönt att någon nickar i alla fall. Kanske har medkänsla av att jag säger fel. Vi får se. Ni får skriva vad det heter annars i chatten om det heter någonting annat. Jag tappar helt. Power skills eller hard soft skills. Kommunikation, ledarskap, feedback. Den här typen av kompetenser är ju då det som faller under power skills eller soft skills. Hard skills är oftast precis som det låter. Hårdare kompetenser. Varför är då det här viktigt? Jo, men när vi börjar fundera på hur vi ska omvandla det här strategiska initiativet så behöver vi göra just den här resan ner till de här färdigheterna och också plocka ner det till just power skills och hard skills. Och om vi då dyker ner i det här en nivå till så kan vi se att när vi då har gjort de här identifierat färdigheterna då kan vi sedan plocka ihop det till olika kompetenser vilket i sen i förlängningen är det som påverkar rollen. Och här kan man då se att kompetenserna är ju det som människor upplever i vardagen sen, där vi har en kombination av färdigheter och det är det som man sen upplever. Mattias kan Excel och han kan dessutom pedagogiskt lära ut kring det här. Det kan ge mig en kompetens i organisationen. Jag tänkte att vi skulle titta på ett praktiskt exempel som ni kanske hört Johan Skoglev prata om det tidigare, men jag tycker att det är målande och bra. Och det är Ericsson som 5G som ni vet har varit en stor grej inom telekomvärlden. Där det då är en transformation som, det kan ju kännas lite från utsidan att det är 1G, 2G, 3G, 4G så kom 5G. När man går lite djupare här så inser man att för den här världen så är det här transformativt. Det kommer att förändra mycket. Så det, och det identifierar man. Strategiskt är det här superviktigt. Det är inte man evolution av tekniken, utan en evolution av hela vår affär. Hur vi interagerar mot andra spelare. Och det här identifierade Ericsson.
Och då börjar man att titta på det här. Hur ska vi kunna jobba med kompetensutveckling för att strategiskt kunna möta den här nya världen av 5G och säkerställa att vi kan skapa nya affärer? För det var väldigt mycket det handlade om, att 5G skapar, från att vara ett företag som om jag förenklar, sköter telekommunikation, så kunde man helt plötsligt vara en möjliggörare av nya affärsmöjligheter som heter Ericsson. Och det här insåg man, och då börjar man att mappa ner det här. Så om vi tar det här specifika fallet, då börjar man att titta, och det här är ju en av de många delar i det här. Då tittar man på att de färdigheter vi vet att väldigt många personer brett i organisationen kommer behöva, det är kommunikationsfärdigheter för att kunna prata om det här. Det vill säga, vi kan inte ha en person som pratar om 5G och dess transformativa kraft. Vi måste ha en kader av kompetens i organisationen som kan kommunicera det här på ett effektivt sätt. Men vi vet också att ska de kunna göra det, då måste de förstå det de ska kommunicera kring. Och det var ju i det här fallet tekniken 5G. Och det vill säga att det räcker inte bara sin PowerPoint om att vad 5G är, utan man måste ha en djupare kompetens och förståelse eller färdighet kring just 5G-området. Och sen förstår man också väldigt tidigt att färdigheten att förstå vad en affärsmodell är och hur affärsmodeller kan påverkas av teknologi är också någonting som man väldigt brett behöver kunna för att då kunna kommunicera det här. För att det var just den här kombinationen av teknik och affärsmodell som var revolutionerande och intressant i det här. Så det man gjorde, det var helt enkelt att man designade då lärinitiativ. Man satte ihop det här till kompetenser för att då kunna transformera och just jobba med de här strategiska lärinitiativen som i vardagen inte gjorde den ofantligt stora förändringen, utan snarare att det var någonting som man såg 1-2, kanske 3-4-5 år bort, att man skulle vara på ett helt annat ställe som företag där fler personer kunde jobba med de här frågorna. Om vi då går tillbaka till vårt exempel här som vi initierade med, så kan ni ju se att det var egentligen precis det vi gjorde här också, att vi tog den här datadrivna produkten som vi ska leverera. Och sen hade vi brytit ner det, och jag hade ju faktiskt fuskat lite som en tv-kock här och redan gjort det här jobbet. Brytit ner det här till att förmodligen så kommer man då behöva färdigheter inom data analytics och potentiellt affärsmodeller i det här fallet. Bara för att koppla tillbaka till Ericsson-caset. Så det här är då steg nummer 2, att verkligen förstå hur tar vi det här stora strategiska och bryter ner det till färdigheter. Skulle vi göra samma sak här? Ni hade det strategiska initiativet. Fundera bara, går det redan nu i huvudet att tänka sig, men för det här strategiska initiativet ska ske, människorna i vår organisation, finns det några uppenbara färdigheter som den här personerna behöver ha brett i organisationen? Och det kan då som sagt både vara kommunikativa, det kan vara både hårda och mjuka färdigheter så att säga. Ta en liten kort reflektion. Vi rör oss vidare mot det tredje steget. Vi sa att det gäller att börja med resultatet och ta sig från den strategiskt långsiktiga idén om vad man ska uppnå. Kunna bryta ner det här till färdigheter. Och nu gör jag det här ett enkelt steg och ni får 20 sekunder på er. Det här är inte enkelt. Det är inte det jag försöker pålysa. Men det kan, då krävs det att man också jobbar med det. Och det är en dialog vi gärna har med er och stöttar från vårt perspektiv. Den tredje delen som jag också tänkte att vi skulle prata lite om, det är det med att skapa ägarskap i det här. Och det är ju både en resursfråga skulle jag säga, men också en helt vital del för att få det här att hända. För att kopplingen måste ju såklart finnas mot affären där ute. Jag ska också visa att det måste finnas en koppling där man hela tiden kan jobba och utveckla det här. För som sagt, det här är svårt. Och när det är svårt så måste man, då måste man utveckla kontinuerligt och man måste ha en dialog på de som faktiskt ska uppleva värdet. Och då är det viktigt att skapa det här ägarskapet. Jag var inne tidigare på att det gäller om att engagera organisationen genom hela den här processen. Det vill säga att man tydligt, man brukar prata mer idag om att man ska bli mer konsultativ i sin roll. Men just att gå ut och prata om det här. Vad är det egentligen ni försöker uppnå för någonting i en högre utsträckning? Ställa den frågan. Vad är strategiskt viktigt för er på 24 månader till exempel?
Vilken kompetens skulle vi behöva förflytta? Kanske det om redan ser de här färdigheterna. Det är ju till och med väldigt sannolikt, för det är ju de som sitter i vardagen. Föra den här dialogen kring både strategi men också ner på färdighetsnivå. Undvik att röra sig i det mellanlagret, utan vart ska vi, vad innebär det i praktiken? Involvera och prata med personerna som sitter i det här dagligen ute i verksamheten. Väldigt praktiskt så skulle jag också vilja slå ett slag för den agila metodiken i det här. För jag tror att den är helt vital för att lyckas. Och kan vara samma här, vissa av er kanske är superproffs på agil metodik. Men jag skulle bara vilja sätta ett litet ramverk som ni förhoppningsvis kan ta med som lite inspiration om ni inte redan jobbar på det här sättet. Och det handlar om att skapa mindre piloter. För att idén om att vi ska ha ett strategiskt mål på 24 månader, jag går tillbaka på kontoret och kommer på tre färdigheter och sen lanserar ett lärinitiativ, det håller inte. Utan det behöver vara mycket mer dynamiskt än så. Och man behöver jobba med piloter och riktningskorrigera, för att i och med att vi inte riktigt vet, då måste vi hela tiden se, ger det här riktning, ger det fart i rätt riktning. Och då kan vi, precis som tidigare, som jag pratat med, börja med resultatet i slutet. Börja på den sidan, och sen har vi även en lösningssida. För det är ju så, det ska ju konkret också handla om lösningar. Vilka lärinitiativ ska det skapas? Kurser? Ska det skapas mentorprogram? Ska det... det finns många lösningar här som kan komma att tala om för att komma fram till det här. Men det man kan börja med här då, det är att, som jag varit inne lite på redan, ta den här diskussionen. Vad är egentligen problemet? Vad är affärsbehovet? Sätta sig ner med personer som sitter med det här dagligen, ställa den frågan. Jag tror inte heller det är ovanligt, eller jag upplever inte det, att det är inte helt ovanligt att man heller inte har tydlighet redan på den här punkten. Man vet inte riktigt, och det är helt fine. Då vet man inte. Då kanske man får börja där. Då har man ett strategiproblem istället. Bara för att vara på något sätt verklighetsförankrad. Det är ju inte så enkelt som att bara ta de här stegen. Men att åtminstone orka, vilja och våga ta den här diskussionen tycker jag är jätteviktigt. Vi har definierat affärsbehovet. Gå vidare och definiera den här målbilden. Vad är det egentligen vi vill uppnå och varför? Det vill säga, vilket affärsresultat är det vi vill uppnå med det här en bit in i framtiden? Försöka definiera det så tydligt som möjligt. Börja oss titta på den här idén. Och här gäller det att tänka brett. Och om det finns intresse kan vi gärna prata och återses i nya format för att prata just vilka olika format och lösningar finns det här? För det finns en uppsjö. Det handlar inte bara om en kurs i en utbildningssal, utan det handlar om en väldigt massa olika typer av initiativ som kan göras. Allt från informationskampanjer, utbildning, lärinitiativ, mentorer och så vidare, coachning och så vidare och så vidare. Så att testa sig fram med olika idéer, ta fram en prototyp, hur tror vi att det ska fungera, och sen rulla ut och testa den här. Kör på en mindre grupp, försök att mäta så mycket det går så tidigt som möjligt. Vad får det här för någon effekt? Och sen tillbaks, löser det här affärsbehovet, målbild, korrigera och jobba på det här sättet iterativt. Och ta sig framåt på det sättet. Så att det här är ett litet verktyg skulle jag säga, där det då återigen handlar om i den här processen att skapa i den största möjliga mån det går en dialog med verksamheten och de som faktiskt sitter och ska uppnå de här affärsbehoven. Så att för att summera lite, det är de här tre stegen som då handlar om att börja med resultatet, bryta ner till färdigheter och sen skapa ägarskap. Och jag skulle vilja lägga tillbaka den här igen. Finns det något område här som ni kan börja med en strategisk kompetensförflyttning redan idag? Bara för att få er att reflektera kring det. Ser ni det här området framför er? Är det här tydligt, och är det inte det, så kanske första steget är att inleda en dialog med kollegor och organisationen. Jag skulle också vilja backa tillbaka nu när jag har gått igenom de här olika delarna och påminna också om att det handlar ju inte om att bara göra det här, utan det handlar om att skapa utrymme för det här och göra en rörelseriktning. Nu har vi pratat lite längre om det här med att skapa långsiktigt affärsvärde. Men min förhoppning är att
åtminstone här kan agera som sagt som en första inspiration till hur ni kan frigöra tid för andra typer av initiativ och också strukturera och prioritera med det här, hjälp av det här ramverket. Och kanske också om ni jobbar flera tillsammans, ha ett ramverk som ni kan utgå ifrån i era diskussioner när ni prioriterar. Det här vi gör nu, vad ska det uppnå för någonting? Är det för att optimera prestationer eller för att möjliggöra lärande? Kanske upp på väggen lite post-its eller någonting sånt. Som ett ramverk för en dialog helt enkelt. Och då kan ni också börja ställa de här frågorna. Vill ni omfördela resurser idag? Och i så fall, hur skulle det se ut? För det är ju såklart en fråga. Vi sitter alla på begränsad tid. Ni såg de här frågebubblorna jag visade i början. Så många av våra kunder sitter med att man har för lite resurser och så vidare. Det handlar ju om att omfördela. Det är klart, man skulle vilja dubblera sina resurser. Men i många fall så kan man ju inte det. Då handlar det om att omfördela och prioritera de här resurserna. Och då får man ju ställa sig frågan, kan vi omfördela några delar? Kan vi till exempel digitalisera, automatisera vissa delar för att frigöra tid för att jobba med andra saker? Och på så sätt kunna ompositionera våra initiativ. Med risk för att få det att låta väldigt enkelt så kan jag ändå vilja kasta den här frågan för att se om det dyker upp något. För att det är ju så här, vi måste sluta. Ska vi börja med något annat så måste vi sluta göra något annat. Och finns det uppenbara saker som ni ser här redan idag som att här lägger vi för mycket tid, det här är inte rätt prioritering. Då behöver vi ta det kanske tuffa beslutet. Eller så kan det ju faktiskt vara så att med lite sak i målet kan man väl säga. Det är ju så att teknologi är inte svaret på det här. Även om jag nu representerar Learnify som har en lärplattform. Så är det så här, Learnify och lärplattform, oavsett vilken teknisk lösning det är, ska jag säga, är en möjliggörare i det här fallet. Och det är också en kritisk del av lösningen i många fall. För det lösgör resurser för att göra de här andra sakerna. Så se till att ni har bra teknologi på plats. Vi pratar såklart egen sak, men det viktiga är från vårt perspektiv för att röra branschen framåt generellt, det är att man tar stöd så att man kan börja fokusera på de här strategiska initiativen. För att förändringen kommer att ske, vi kan välja om vi förändras mer än eller inte, men jag är tämligen säker på att den här förändringen kommer att ske. Vi jobbar som sagt med stolt med väldigt många av Sveriges, Nordens och världens bästa företag med de här frågorna. Och ska också säga att man befinner sig på väldigt olika nivåer i den här resan. Jag vet att många som är med och lyssnar här idag jobbar inte med oss eller med någon annan partner. Jag hoppas att det här förhoppningsvis också kan ha varit en inspiration till er på den här resan. Och att det har skapat ett ramverk som ni sen kan fortsätta att ha den här dialogen kring. Så att med det sagt så tänker jag att jag ska börja avrunda och lämna tillbaks till Rebecka som förtjänstfullt inledde dagen för några avslutande ord. Så över till dig igen, Rebecka. Tack så mycket, Mattias. Det snurrar massa tankar i mitt huvud just nu efter den här genomgången. Kanske gör det hos er där ute också som har lyssnat. Vi hoppas att ni lämnar det här webbinariet med lite guldkorn. Vi kommer som sagt att skicka ut den här inspelningen nu i efterhand. Vi kommer också skicka länkarna till de här guiderna som Mattias nämnde. Och även en länk till den här listan med YouTube-webinars där vi liksom har olika bolag som delar hur de jobbar med kompetensutveckling i sina organisationer. Sen kan också sägas att vi funderar på att ordna ett workshop-tillfälle för de av er som vill för att fördjupa er i det här tillsammans och lära av varandra som då Mattias kommer moderera. Och den kommer vi också skicka ut en länk för att anmäla intresse för ifall det känns som något som ni skulle vilja göra i det här mejlet som vi skickar ut här i efterhand. Och annars så tackar vi för oss här idag och vi säger som vi alltid gör här på Learnify helt enkelt, may the learning be with you. Ha en fin fortsatt dag allihopa.